Vad är enligt katolikerna platsen före helvetet? Gävle, va? Skärselden. Björn Skifs låt "Det blir alltid värre framåt natten" skrevs av Järvapolisen. Peter Himmelstrand. Vad ser vi här? Efterfest hos Robert Wells. Robert Wells? Ja. Ja, okej. Målningen Helvetet av Hieronymus Bosch. Vem är detta? Ah, Robert Stinder-profil. Det är Dante Alighieri, författare till den gudomliga komedin och dess första del, Inferno. Varför är himlen blå? Den har sunda värderingar. Nej, för att de blå våglängderna dominerar när ljuset bryts. Vad är helvetes gapet? Annika hos gynekologen. Avgrunden som bildades när Mattisborgen delades i två delar i Ronja Rövardotter. Vad föreställer den här tavlan? Jaha, det här är nya regler från Folkhälsomyndigheten. man får vara fyra runt bordet och elva i grytan. Helvetet föreställer. Fortsätt talesättet. Snälla flickor kommer till himlen. Stygga flickor kan komma med mig åt det här hållet. Kan komma hur långt som helst. Ni får inga rätt. Va? Tack, i alla fall. Skandal. Nej, det är inget.